Hej allesammans, idag ska vi äntligen göra en Eddies. Och jag har fyllt en hel sån här stor säck. Det är med massa grejer. Låt oss proppa in. Supersnabb förklaring för er som inte vet och kanske är nya här. Eddies är alltså en serie jag har på min YouTube-kanal där jag pratar om saker som jag har tagit slut på, som helt enkelt är kaputt, dags att slänga etc. Och innan någon säger det, jag vet att jag inte gjorde någon års-empties, alltså där jag visar upp allting som jag tagit slut på 2020. Men alltså det tog så lång tid innan jag liksom kom dit och sen orkade helt enkelt inte. Så det kommer ingen sån och jag är ledsen för er som var taggade på det. Men här kommer jag från en vanlig empties, nu kör vi igång. Först och främst, nu är det helt skit för jag tog det precis ur duschen, goals. Så har jag gjort slut i morse på Ida Weiss Intense Nutrition Shower Mousse. Och det här är alltså den som är mer, den doftar karamelligt och den här är magisk. Jag älskar den här. Om ni ska köpa en duschprodukt så tycker jag att det är den här. Jag tycker att den är fantastisk. Man är mjuk, återfuktad, den doftar gott men inte för starkt men ganska länge. Dryg, jättedryg, jätteskön på kroppen om man blir som sagt inte torr. Jag älskar den här, jag har de andra två dofterna i den här eller vad man säger. Jag har ofta extremt mycket duschgrejer igång samtidigt så ibland så tar allting slut samtidigt som i den här videon. Men älskar den här, den får 10 utav 10 poäng av mig. Jag har en till duschgrej som också får 10 utav 10. Vanligtvis går jag faktiskt inte igenom de här stora förpackningarna annars, om inte älskar det, men det här är alltså Call of Fruity ifrån Soap & Glory och den här doftar godare än godast. Det här är min absoluta favoritdoft av all time tror jag. Om den här hade funnits i parfym så hade jag varit en besatt liten birdie. Så jag hoppas att den här finns som parfym eller att den kommer någon gång. Jag älskar hela den här serien ifrån Soap & Glory. Jag att den är så bra. Och den har tagit slut på. Jag har säkert någon mer duschgrej här för jag tömde duschen häromdagen. Här är lite kvar i men jag går inte få ut. Det här är Warm Vanilla ifrån Body Shop. Det är ju min favoritdoft ifrån Body Shop. De här söta vaniljdofterna. Det här var alltså julens doft nu i julas. Så en sån har jag gått igenom. Jag har en handtvål ifrån Lövengrip som jag inte alls har tyckt om. Den här fick jag hemskickad i PR. Jag fick också deras deodorant som jag har tyckt mycket om. Jag har den på mig idag, den ligger här framför mig någonstans i kaoset. Den har jag tyckt jättemycket om, handbalmet tyckte jag inte heller om. Alldeles för lätt. Men den här handsopen tyckte jag verkligen inte alls om. Den rengjorde inte direkt och den var väldigt snäll men det var liksom inte tillräckligt för mig att bli ren. Så den tycker jag ni kan skippa. Och istället kan ni då köpa till exempel den här som jag älskar. Det här är den stora men det finns mindre också. Tea Tree handwashen ifrån The Body Shop, älskar den här, den är fräsch. Den är också antibakteriell och den är så bra. Älskar formulan på Body Shops duschar och handtvättar och allt sånt. Super effektivt, superbra, älskar. Snygg också. Gillar att de är liksom långa och större, den står fortfarande stabilt liksom. So I really like that. Jag har tagit slut på mer såna här grejer, det går ju bort extremt mycket så här. Jag vet rengöringsartiklar nu när det är pandemi och allting. Men jag har ett schampo balsam. Förlåt för mitt hosta. Det här är Olaplex schampo balsam och den här har jag pratat om, gjort en full recension på min kanal. Älskar mer än livet, fantastiskt. Jag har någonting annat som jag håller på med nu. Jag har faktiskt en hel hög olika saker som jag håller på att testa. Bland annat ifrån Ida Weiss och Indie Beauty och sådär bland annat. Men de här är så bra, jag har redan köpt nya sådana här. Det kommer komma och gå, I promise you, because I love them. Och jag tycker verkligen att det är värt prislappen. Men kolla på min fulla recension om ni vill höra mer om varför jag tycker Olaplex är så himla bra. En till tvål, där var en handtvål ifrån Woody Mask Savon de Masi. Jag vet inte, vi har en till sån här faktiskt som Fredrik har köpt. Men den här fick vi i den manliga adventskalendern från Lyko i höstas. Sjukt bra, älskade den här. Fredrik älskade den faktiskt så mycket att vi har köpt en till sån som vi faktiskt tar igång just nu. Efter att Lövengripen tog slut, den tycker jag mycket om. Jag har lite Letta Sheet Mask och lite annat plock. Jag har en från Coco Star, deras Waffle Mask. Jag fick ett större pack av de här när vi var på mässa. Fantastiskt bra, gillar jättemycket. Jag har också Thirst Trappen ifrån Wishful. Nej, den var okej, ingen superfavorit men skulle definitivt använda igen om jag fick en eller så. Det är bara inte min absoluta favo. Sedan har jag börjat använda de här och jag har använt några stycken men jag sparade bara en för att jag ska prata med er. Det här är alltså Dr. Dennis Groff, deras Ultra Gentle Daily Peel. Så det är en tvåstegspil som är sjukt effektivt, som verkligen har rätt bort jättemycket av mina orenheter runt haka och hals och så. Så jag tycker jättemycket om de här, det här är de känsliga, finns i flera varianter, absolutely love it. Och sedan har jag ett par
eyepatches ifrån Soap & Glory, som också var jättetrevliga. Men jag har några till såna här par, så jag återkommer. Jag har lite lösögonfransar, jag har ett par Chloe som jag har tagit slut på, och Roxy ifrån Your Lashes. Sen är det ett par från Nova som har gått sönder ifrån Depend. Det är ju mina absoluta favoritfransar om jag bara får välja ett enda par. De är effektiva, eller vad heter det, effektfulla. Men ändå, nu ska vi se, jag har något jävla hårstrå här. Det är ju som man ballar. Effektfulla men ändå mjuka liksom, passar perfekt i vardag. Så jag har verkligen taggat ner lite när det gäller vilka fransar som jag tycker bäst om. Det här är typ det mest dramatiska jag använder just nu. Det här är Felicia Avklevs med Duff Lashes. Men gillade alla de här tre, annars hade jag aldrig... Oh, jag har en till här. Det här är... som jag råkade sitta sönder när jag skulle rengöra dem. Det här är också ifrån Depend. Men jag föredrar verkligen dem i den här förpackningen. I don't like it, de lägger vi åt sidan. Jag har också från Depend deras micellar pads. De här använder jag främst fallout under ögonen eller på händerna och så. Men också superbra, det är alltså förindränkta pads. Superbra om man, ja men ni vet, om man åker iväg någonstans eller tältar eller... Ja men det är bara någonstans där man vill ha att någonting ska gå jättesmidigt och så. De är blöta nog att man inte sliter bort hela ögonen eller ansiktet. Alltså de sliter inte lika hårt som sminkservetter gör. Som jag för övrigt också har ett ifrån Depend, och det har jag överallt här. Och det är också mycket för att det var swatches eller skära, du vet när man ska, du vet, göra sharpa linjer med saker. Och jag tycker Depend är bäst på de här. De är superbra kvalitet och väldigt billiga. Så om ni vill köpa några såna här billiga pads, micellar pads, sånt för special occasions eller... sånt som jag använder till, som sagt, då är de här från Depend absolut bäst. Torrshampoo ifrån Budget, ni vet att det här är mitt, en av mina absoluta favoriter också. De går åt hela tiden, jag hade den här i morse. Som jag har använt i mitt hår idag. Tycker jättemycket om. Lämna lite av ett vitt kast så du kan inte ta för mycket. Och ger väldigt mycket textur och volym. Det är inte någonting som alla vill ha i sitt torrshampoo. Men jag tycker om det, speciellt när jag klippte det kort liksom, att man kan busa till det liksom. Just nu håller jag på att testa den här, och nu ska vi se. Living Proof Full Dry Volume Blast för volym och textur. Men jag har använt den här som en textureringsspray och lite så här uppfräschning och luggen och så. För att jag går ju väldigt mycket upp, jag är väldigt pillig liksom. Pillig, pill och pill och pill. Älskar jag i alla fall den här. Någon sa det att jag har gått igenom så himla lite kroppskrämer mot vad jag brukar förra året. Nästan inga alls. Och body butters och sånt. Och det är helt enkelt för att jag har använt receptbelagda krämer större delen utav, alltså sen typ sommaren förra året. För mina eksem har ju varit, alltså mina eksem ser ju tyvärr ut så här. Det enda receptfria som jag använder just nu, eller alltså, jag använder lite body lotion ibland och så. Men det är den här som jag använder. Den här har jag ju haft flera betalda samarbeten med på min Instagram. Så det här är i alla fall Akos Kano Plus. Och det här är som en spray, jag har lite lite kvar i den här tror jag. Oj, ja, men det var inte så schysst spray kvar. Och den i alla fall så smörjer man in jätteenkelt. Och det är en av få saker som faktiskt hjälper mina eksem att sluta klia och allting. Så jag har gått igenom en hel hög såna här. Två stycken i den här svängen. Men jag använder inte så mycket andra krämer. Med det sagt så har jag också en Warm Vanilla Body Yogurt. Men den här har jag haft med typ på dagtid för att jag vill lukta gott med den här vaniljsprayen liksom. Men det är den här jag har använt morgon och kväll för att försöka få bort klådan, för mina eksem är ju otroliga. På den här armen har det börjat ge med sig nu, men inte här. Jag har ju på hela ryggen, jag har i ansiktet, jag har på låra etc. Jag vill inte ha några som helst råd om mina eksem. Jag bara säger det, att det är därför jag inte jag lyssnar på min läkare helt enkelt. Så jag har inte använt så mycket vanliga krämer. Jag har använt en hel del Foreo UFO hörni. Och då har jag gjort slut på mitt paket med H2O Overdose, som är en av mina favoritmaskar. Och sen har jag också använt Glow Addict och Call It A Night. Jag har säkert använt flera, men det är det jag har lagt här i. Och jag älskar, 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 älskar. Jag tycker de är skitbra, jag älskar min Foreo UFO. Och jag tycker att det är värt varenda liten krona. Det är en lyxprodukt, så det är ingenting som man behöver, men det är verkligen en rolig stund. Men jag som också kan bli lite uttråkad av att ha en sheetmask på mig lite för länge, eller en lermask som ska vara på huden väldigt länge, så tycker jag UFO:n är såhär, det är 90 sekunder klar och min hud får en instant pick me up, och jag tycker de är så himla trevliga. Jag har tagit slut på en hel hög av mina Sunday Riley produkter, och det gör mig så ledsen men samtidigt så glad, för de är så bra. Det första är cleansing balmet ifrån Sunday Riley. Har jag tagit slut på. Det här är en av mina absoluta favoritcleansingbalm, men det är inte mitt favoritcleansingbalm, förstår ni vad jag menar? Jag älskar den här, jag har köpt en ny, trots de höga prislapparna på Sunday Riley. Jag har faktiskt köpt alla tre de här produkterna som jag har tagit slut på.
för mina egna pengar, för de här har jag fått. Och jag älskar den här, den är jättebra. Men det finns många bra cleansing balm för ett mycket billigare pris, men jag älskar den då. Vill man testa och unna sig något lyxigt så är Sandy Riley absolut det. Men de här två produkterna är det då som jag tycker att ni ska unna er. Det här är alltså exfolieringen med glycolic acid ifrån Sandy Riley som heter Good Jeans. Det är ett serum som exfolierar huden, och sedan är det Ice ifrån Sandy Riley. Som ni vet är min absoluta favorit moisturizer. Alltså jag älskar flera från olika märken. Epiglow från Tash är ju en superfavorit. Jag älskar jättemycket grejer, men de här är så bra. Jag älskar de här. De här borde alla äga. Och jag vet att de är dyra, jag förstår att det inte är möjligt för alla att äga dem. Men jag älskar dem och jag önskar att fler testade dem, för de är verkligen så bra. Och jag tror verkligen att de här två produkterna skulle alla tycka om. Och det betyder inte att alla kommer älska dem, men jag tror att alla kommer tycka om dem. Och jag, I swear by these. Och de är så lyxiga och så dryga. I love them so much. And I'm so sorry you're slut. Jag har lite smink. Nu ska vi se. Nu river jag saker här. Jag har en Epic Ink Liner ifrån NYX som har tagit slut. En av mina absoluta favorit eyeliner. Jag har också tagit slut på en till, titta. Jag har bara glömt att lägga den empty sen, vilken tur. Jag har tagit slut också på Rollerlinen ifrån Benefit. Det här är ju mina två favorit eyeliners. Punkt slut, jag måste köpa en ny Rollerliner. Men jag har inte varit på Sephora så det har inte blivit av. Det här är mina två favoriter, båda har tagit slut samtidigt givetvis. Absolut fantastisk. Jag har tagit slut på tre stycken mascaror, två stycken likadana. Ifrån Makeup Mecca. De här har jag använt tills de är slut, de är jättehärliga. Det är Lash Spa Mascara, jag tycker jättemycket om dem. Väldigt snälla, kladdar inte, får inte mina ögon att vattnas. Jag har också en brun ifrån Ico som jag inte tyckte så bra om, så den behöver vi inte prata så mycket om. I did not like it. Den gjorde ingenting, och sen är jag inte jättebig fan av det bruna, ärligt talat, I don't know. Och sedan har jag också tagit slut på en sån här. Det här är ju en typ av produkt som jag använder väldigt ofta om jag har typ lite bråttom eller det är lite så. Det här är i alla fall Smoky Storm, och det är alltså en glitterprodukt, en glitterskugge ifrån Stila som är perfekt och bara blup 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 färdigt. I love it. Jag har också tagit slut på en ägen skuggspass ifrån P. Louise. Åh, den är ju så bra. Jag har både ettan och nollan och tvåan öppen at all times, men nu var det då nummer två som är min färg som jag använder mest liksom. Den är slut. Och jag har redan köpt en ny, jag har redan öppnat en ny, det är länge sedan. I love it, kan inte leva utan. Jag har också, här borde det ligga fler 50 produkter. För att jag har tagit slut på de flesta nu. Jag tror bara att jag har lite kvar av rengöringen. Jag gjorde ett fullt 50 skin test, det finns på kanalen. Det är bara att söka på 50 skin. Så den behöver vi kanske inte prata om. Och sen är det två deodoranter, det är från Bionex som jag tycker jättemycket om. Och Barnängen som jag inte har tyckt så mycket om. Jag har ju väldigt mycket problem med att jag får ont i mina armhålor. Jag luktar inte speciellt mycket sämre än någon annan. Jag trodde att jag svettades mer, men jag tror att det är ganska normalt. Men jag får väldigt väldigt ont, och den här har varit kanon. Det här är alltså Bionex. Ja, den är fri från massa saker, I don't know, men den har funkat. Skulle köpa igen. Men just nu använder jag, som jag tidigare sa i den här videon, Lövengrips deo som jag verkligen har tyckt om. Men jag har inte testat den tillräckligt många veckor än, utan jag återkommer. Det är sånt där jag pratar om på min story väldigt mycket. Och det här är alla mina empties. Alltså det är inte jättemånga och det är ju inte en jättelång video, men det här är det jag tagit slut på. Dela jättegärna med dig nere i kommentarsfältet om det är någonting som du har tagit slut på, som du har en extra stark åsikt om, så vill jag jättegärna höra. Tack för att du är här, och så syns vi igen i min nästa video. Bye!